trevligt ställe han kom in. Tvärtom, det är ett mycket otrevligt ställe. Och hur vet ni det? Vadå? Det är lokalen är svartlistad i Exportförbundets register. Jaså, varför det? De nekar importera bordspännen min. Kommer jag vet en trevlig mjölkbar här om hörnan. Nej, gör inte det här stället intressera mig. Nej, men jag... Han ser så till lagarin här. Trilla gardin. Bienvenido! Det är jämnt sådär. Stackars färdig. Ja, det är jag! Tack, jag dansar inte. Varför sitter du sådär konstigt? Förfärligt trevligt att Peter här. Är du inte rädd för att bli sedd här, va? Du inte alls, känner den här bonan. Inte alls, Karlstad, Malmö. Fabian, har du glömt alla dina fina seder? Senor. Vad fina seder? Åh, senor! Vilken i tigre! Ja, jag förstår inte spanska. Du kan ju spanska. Han behöver inte veta allt. Men vad den där barnen? Vad så underligt. Ja, så märkligt. Vad är med henne? Vad sa du? Vad är det med henne? Hon har danssjukan. Förlåt. God dag, adjö med henne. Ja. Vad vill hon nu? Jag säger det. Hon har spasmer. Ja, vad letar du efter? Jag letar efter bordet. Ja, så här var det. Usch, här var det. Genast upp. Ja, ja. Vad är det för några? Ja, vad är det för några? Åh, det är mannekänger. Yo te quiero mucho. Aha. Oh, muy humorístico. Oh, muy fuerte. Ja, vad lider de av för sjuka? Svartsjuka? Nej, spanska sjukan. Fabian. Ja. Döljer någonting för mig? Ja, ja. Det gör du. Jag vill veta sanningen. Ja. Hela sanningen. Ja, du ska få veta hela sanningen. Tack. Det hela hänger ihop med mig. Med mig, ja. Titta, det är ju flickan från Dassgården, är det inte? Nej, det kan jag inte tänka. Kan vad är det jag är värd? Den lilla fröken här. Ja, hon är inte här. Jo, det är jag visst. Det är min äventyrslust som har drivit mig. Ja. Så strandade jag i Barcelona. Ja. Om inte herr Bom hade hittat mig och tagit hand om mig. Tog du hand om henne? Tog jag hand om henne? Nej. Men var inte så anspråkslös, herr Bom. Nej, men herr Bom. Han har räddat mitt unga liv. Nej, men fröken Berg. Jag vill berätta allt för dig. Men gör det. Ja, jag gör det. Gör det. Det var igår natt. Jag stod vid kajkan och tänkte hoppa i sjön. Stod plötsligt. En hand rycker mig tillbaka. Ja. Och det var herr Bom. Det var herr Bom. Herr Bom, var det jag? Han talade till mig med sin hjärtevarma röst. Ja. Timtal. Till jag återfick min livsvilja. Sen var han tvungen att rusa tillbaka till kryssaren. Ja. Det kryssar. Ja, det är förfärligt. Vad snällt av det, Fabian. Ja, för all det. Ja, men det är inte hela sanningen, Gulla lilla. Det är inte hela sanningen. Förlåt mig. Hela sanningen är den. Att jag har fått hyra på en båt som aktiestäderska. Och kommer att resa hem. Bum. Åh, så bra. Så kommer du slippa alla vidare bekymmer på min skull. Ja, men ja. Det var för till förnuftigt. Ja, det är så bra. Det är så klokt tänkt. Det är så bra allsammans. Adjö, herr Bom. Tack för allt ni har gjort. Åh, för all det var så lite så. Vi ses väl aldrig mer. Nej, det var bra det. Jag menar, ha det så adjö, bra. Adjö. Bli lycklig med honom. Ja. Ha det så och gör honom lycklig. Ja. Ja. Om ni kan. Så långt som ni bara är. Hej. Hej. Ja, där har du hela sanningen.